Så fint att fröken Lovisa kan ta emot oss här på slottet. Ja, det är ett rent nöje. Jag förstår att ni vill veta något om min långa tjänst här på Helliden. Ja, det stämmer. Lovisa har ju tjänstgjort en enormt lång tid som jungfru åt familjen von Essen. Genom flera decennier, inte sant? Jo, tack. Jag kom hit redan som liten flicka då jag följde med min mor som levererade mjölken till slottet. Och fattiga som vi var så tog vi emot till oss och frågade om det fanns behov av någon springtös i köket eller i trädgården. Ja, hur gammal var Lovisa då? Ja, jag var nog bara 12 år om jag minns rätt. Och allt sedan dess har du varit här på slottet? Ja då, det stämmer. Lady Mary, ja det är Hans-Henriks änka, firade mig stort när jag hade varit här i tjänst i 50 år. Tänka sig 50 år. Och den dagen vill jag inte alls jobba själv, utan hela familjen kom med fängna och paket. Jag hoppas att morsor från sin himmel, hur jag hade kommit upp mig och blivit väl omhändertagen. Det verkar som om du har trivts i tjänsten hos von Essen. Ja, det kan jag verkligen inte säga annat. Hans-Henriks båda hustru, först Ulla och sen Lady Mary, har båda varit en god husmor för mig. Och det har alltid varit så trivsamt med alla mina barn. Så Lovisa har egna barn? Nej. Men alla von Essens barn har varit som mina egna. De har jag tagit hand om ända sedan de var små. Och uppfostrat och lärt läsa och uppföra sig så som man ska göra i förnäma familjer. Ja, och sen har jag stickat och virkat och sytt kläder till barna också. Och mycket strumpor. Men det tog det med tiden har rört sig om att sköta om ganska många barn för Lovisas del. Ja, med Ulrika Charlotta, ja, det är henne som vi kallar Ulla, blev det 10 barn. Hon var drabbad av sjukdom, hon satt i rullstol och hon behövde extra stöd med att ranna efter barnen. Och sen blev det ännu fler barn med Hans-Henriks andra fru. Ja, med Lady Mary blev det 8. Så ja, 18 barn blev det faktiskt inalles. Men än fler blev det ju nu med Alfreds familj. Alfred, det är väl yngste sonen i äktenskapet med Ulrika Charlotta? Ja, det är riktigt. Sen Hans-Henrik dog för 10-talet år sedan har Alfred tagit över slottet, så nu finns det 3 nya småttingar. Men du är ju själv till åren, Lovisa. Hur orkar du med allt bestyr? Vi skojar om ett husmor och jag. Att jag numera är jungfru emeritus. Så jag har lov att bara behöva vara sällskapsdam med ålderns rätt. Emeritus, alltså före detta. Det är väl annars ett uttryck som används för kyrkliga ämbeten? Så kyrkliga som vi alltid varit här på slottet så tror jag vår herre förlåter oss för detta lån av titel. Ja, men det är förstås bara mellan husmor och mig och Tiddy, så du får lov att inte föra detta skämtet vidare. Nej, det lovar jag, men vem är Tiddy? Det är Tiddy, ja, Theodora heter hon som har tagit över rollen som första jungfru. Hon kom precis som jag i hasorna på sin mor. Och jag kunde inte annat än ta emot henne med öppna armar. Och talang har hon, barnen älskar henne också. Och du får lov att bo kvar här på slottet fast du inte har din tjänst kvar? Oh ja. Både Lady Mary och Alfred har övertygat mig om att slottet är lika mycket mitt hem som deras. Vi har ju fått ta del av korrespondens mellan Lovisa och flera av von Essen-barnen. Ni skrev mycket till varandra har vi förstått. Ja, när barnen blev större och skulle fortsätta sin bildningsresa så fortsatte de i Stockholm. Och därifrån har jag fått flera brev och vackra teckningar. Titta här! Och Alfred och Ella är ute och reser mycket och skriver mycket och undrar hur vi och barnen har det. Ja, oj, så mycket brev. Fint. Förutom att sköta slottet och ta hand om barn så har det säkert varit en hel del andra extraordinära uppgifter här på slottet. Familjen representerar ju en uppsatt släkt i samhället och väldigt betydelsefull för Tidaholm. Finns det någonting du kan berätta om? Ja, jag kommer särskilt ihåg den dagen när prins Karl och hans gemål var på besök. Det var en stor dag. Jag tror vi förberedde slottet och personalen i flera månader inför denna eleganta bjudning. Vi var särskilt spända allihop inför att ta emot denna kunglighet. Men allt gick bra och barnen skötte sig eminent. Det var en minnesvärd dag. Lovisa har inga hemligheter eller skvaller att komma med. Nej. Det håller jag för mig själv, som sen inte springer omkring med. Oh, visa, visa, älskar visa! Grattis och värsta tacken, visa! Nej, men kommer du med tårta till mig? Men jag visste inte att det var bemärkelsedag idag. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Då får jag lov att gratulera och dra mig tillbaka. Så blir jag på egen hand. Tack, tack.